Hej och välkomna till Mitt i naturen. Idag befinner vi oss mitt ute på Dalarös vackra åk. Inspelningsdag 2. Då var det lite lättare att komma igång, upplevde jag det. Vi hade ett ganska mysig uppsamling, kan man väl säga. Vi var ute på Dalarö. Och vi skulle filma lite, vi skulle fejka lite bilkörning. Det var ganska lugn då. Jag tror det var den dagen som jag var minst stressad. Kanske hade mest koll på. Vad det gäller hur bilden skulle vara och hur effekterna skulle vara i slutändan. Det som händer egentligen är att i filmen så kommer vi sen se liksom super close-up på instrumentpanelen. Hur oljelampan, servicelampan, allting börjar liksom lysa. Kommer vi se bakifrån sen, lägger vi effekterna sen. Så växelspaken kommer börja skaka liksom. Lägga i femman. För att den vill liksom. Jag tror att det är den bästa inspelningsdagen överhuvudtaget. Jag tror inte jag är ensam om det. För den dagen hade vi verkligen inte bråttom. Och hade man en idé om någonting, ja, då gjorde vi så. Och det vart rätt mycket improvisation fram och tillbaka för att vi hade tid med det. Snackar om mig nu. Inspiration. Att du inte är så jävla snäll mot din stackars bil. Det är därför vi är här idag. Ja, eller hur? Den här filmen heter Mördarbilen. Det handlar om en bil som mördar folk för att folk inte tar hand om bilen. Därför så har vi valt att inte ta hand om den. Ska jag visa er? Människorna runt omkring, de är borta nu. Det är bara den gruppen jag gärna kallar för kärnan. Alltså de som var där alla inspelningsdagar. Jag hade stark tillit till det vi hade skrivit den dagen. Det kändes som att det gick att applicera ganska rakt på. Det var en straightforward dag. Det enda som tog mig lite, som gjorde mig lite förvånad då, det var väl typ att det här med greenscreen var lite bökigare än vi trodde. Vi hade inte beräknat att det skulle vara så mycket vind och så vidare. Och i och med att vi inte filmat någon greenscreen tidigare utomhus så fick vi liksom lägga en liten extra effort i, för att få tekniken att stämma den dagen. Så jag och Louise fick assistera och Felix tog ganska mycket regi själv den dagen, för det var väldigt teknisk regi. Det var så vi hade inriktat oss den dagen. Så Felix, hur känns det? Har du fått i någon kaffe? Du måste. Ja, lite grann. Lite grann kaffe på timme. Nu ska vi filma om det går när Anders kör bilen. Men vi väljer att ha bilen stilla stående för att få mer kontroll över kameravinklarna. Någonting som vi faktiskt bestämde oss för ganska tidigt i projektet var hur ska vi filma när Anders kör bilen. För det är ett mycket körscener och man vill ju på något sätt kunna frama det, alltså hitta en bra bild i kameran. Utan att riskera min säkerhet, kamerans säkerhet eller andres säkerhet. Sådana här scener ville vi verkligen inte utsätta någon, varken någon i vårt crew eller ja, någon annan stackars bilförare på vägarna. Liksom. Därför valde vi faktiskt att filma allting med greenscreen. Han kör bil. De bästa greenscreen-hållarna i Sverige. Det skulle vinna. De står och sträcker liksom så här. Om man inte vet vad det är så det är egentligen en grön tygbit man har bakom som gör det lättare att klippa ut honom sen och klippa in en bakgrund sen då. Så det finns faktiskt nästan ingen scen i hela filmen när han kör på riktigt, utan allt är fejkat. Chroma key, som det även kallas, det är ju liksom det är både bra och dåligt. Det som Felix ofta säger, det bygger rätt mycket på dels hur pass blir en annan effort, en annan skådespelare måste liksom visualisera sig att han är på vägen i detta fall. Istället för att faktiskt vara ute och åka. Så att det gör att han får lite mer ro, lite mer fokus. Och omtagningar blir mycket enklare också. Att vi inte måste liksom förlita oss på något annat, utan vi kan bara göra vår grej där i lugn och ro. Resultatet blev jättebra. Det kändes, jag blev lite orolig att det skulle vara sån här. Så att man ser att man inte sitter och kör, man sitter och kör så här jättemycket. Ungefär som alla vägar går så här, som de gör i alla filmer. Men nu ska vi inte svänga på ratten så mycket, det skulle kännas naturligt. Och slutresultatet tyckte jag blev jättebra. Det såg ut som att jag körde. Fast jag körde inte på riktigt. Kameror ska riggas in i en bil utan att man riktigt har funderat på att om man ska ställa in ett stativ halvt i en bil, då behöver ju benen vara olika långa. Okej, nu ska vi in med kameran i bilen på något sätt. Jag funderar på om vi ska ta den i bakluckan.
Eller så behöver man ställa den utifrån, men då kommer det in ljus bakifrån. Så att det är en väldigt teknisk dag. Felix får jobba hårt. Medans vi andra kanske kan ta det lite lugnare. Och varsågod och skrik. Fritz, sluta spela! Bra, klockan. Sluta spela! Fixing the pose, så jag vet inte, jag tycker att jag var med och har myntat ut det där uttrycket med Felix lite grann. Det har varit en skämtsam sak till en början liksom. Fix it in post för Felix betyder att jag orkar inte, det där tar jag hand om sen. Jag vet, eller jag litar för mycket på mig själv, att jag kan fixa och städa upp bilder i efterproduktionen. Det har varit en utmaning, han har alltid lyckats göra det, han har försökt liksom. Och han har blivit jävligt skicklig på det med tiden. Som han själv så fint brukar säga liksom, i efterhand. Han är, både jag och Felix är väldigt efterkloka gällande sådana här beslut. Liksom. Och oftast så tar vi en backup. Alltså vi tar extra tagningar liksom, det, som innebär att vi inte behöver fixa det i post. Så att säga. För honom tror jag är en viktig sak. Man litar på sig själv, man vet vad man kan göra. För mig är det oerhört skönt att bara kunna liksom... När jag hör honom säga det så vet jag att det finns en risk att det inte blir som vi vill. Men han är tillräckligt säker för att säga det inför alla. När jag pratar med Felix efter det här projektet så är han nog lite ångerfull över att han har sagt fix it in post 10-15 gånger om dagen. För att flytta på den där väskan eller på den där sladden skulle ha tagit mig 10 sekunder. Nu får Felix ägna 60, 70, 80 timmar till att ta bort den ruta för ruta för ruta för ruta. Men herregud, man lär sig av sina misstag. Så är det alltid. Efter vi har filmat alla de här greenscreen-delarna när Anders ska sitta i bilen och få lite raseriutbrott. Vi hade satt upp greenscreen, så tar vi en liten kort paus för att sen be oss till nästa inspelningsplats som bara ligger bara 100 meter ifrån. Då är vi på väg mot sista inspelningsplatsen för idag. Och jag tänkte videoblogga lite. Det har jag nu gjort. Så att... Här är tanken att han ska få ett motorstopp. Och få raseriutbrott på bilen. Men det som var helt oväntat och det som inte alls står i manus är att när vi är på väg till den inspelningsplatsen så möter vi av, vad kan det vara, 10-15 stycken scouter. Rätt vad det är så ser vi horisonten. Jag ser att det är ett gäng människor som är på väg mot oss. Och får den brighta idén att kanske kolla med dem om de är sugna på att vara med i filmen och hjälpa oss kanske. För det kanske kan liva upp scenen. Jag nämner det för Felix, han tycker att det låter bra, så jag löper över ängen fram till de här strax innan de passerar oss. Och det visar sig vara ett scoutgäng med glada människor från hela Europa. Det var väldigt blandat där. Och ja, jag frågar väl ganska snällt om de har lust att ställa upp och förklara lite. Men det här är det vi håller på med. Har ni lust att hjälpa oss? Och det har de. Så att vi backar bandet lite grann och de ställer sig redo. Och sen helt plötsligt så fick vi ett gäng på 10-15 scouter som traskar förbi Anders när han står där och inte vet vad han ska säga till mördarbilen. Jag tycker det lyfter scenen. Jag tycker det blev mycket roligare. Så ibland så har man tur. Saker som man inte alls har räknat med. Som gör att saker och ting blir så mycket bättre. Men den här dagen flöt på rätt bra. Svårt för Anders givetvis att agera ilska när vi andra står och skrattar. Efter andra inspelningsdagen så kändes det faktiskt, det kändes jättebra. Och på något sätt så känner man att vi har kommit en bra bit på vägen. Man vill känna att man har filmat ungefär halva filmen och fått med det viktigaste. Men man vet att man har extremt mycket kvar att göra. Men generellt så känns det känns bra. Vi har fått med det vi ville. Alla är glada.
Alla lever. Anders verkar taggad. Vill jag fortsätta? Men jag vet att nästa inspelningsdag kommer bli extremt svår. Och det gäller redan nu att ladda inför den dagen.